15 scrive negativa tal e ritorna sarvi adar ruta adar me ruta element negative 5. Det finns olika sätt. Om den här är negativ 1 och det här är negativ 4. Negativ 2 där och negativ 3. En negativ 3. Negativ 2 där. Negativ 4 och negativ 1 där. Så det beror på vad ni vill, hur ni vill göra. Och i B, det ska vara negativa tal. Så har vi ruta där. Det är negativ 5 fortfarande. Så det vill säga, den här måste vara, om vi tar negativ 10 där då, negativ 5 till exempel. Så har vi negativ 10. Och det är oändligt nu då. Om jag har negativ 7 där. Och negativ 2 där. Därför jag har negativ där så blir det negativ, negativ blir positiv. Så länge 5 är emellan dem. Så får ni negativ 5. Så negativ 6. Negativ 1 till exempel. Det är också negativ 5. Negativ 30 till exempel. Negativ 25 till exempel. Skriver lite bättre. Så det blir också negativ 5. Och det är oändligt många svar på den här frågan. Inte som i A. Det är lite begränsat. Därför att ni kan inte göra så att det blir. Ja, addition på den är. Det här är addition. Ja. Så det måste vara hela tiden. Summan av den här är 5. Men vi kan inte gå. Om vi kunde få också positiv här. I A. Det är också okej. Okay. Men då kunde vi ha mer svar. Men i den här. Vi har bara dessa möjligheter. Men i B, vi har oändligt många möjligheter.